Inte för fort, ängelkanin. Du vill väl inte ont i tummen? Du borde äta mer än så, tycker du inte det? Det är inte lekdags än. Jag vet att du vill springa, men det är bara 3 tuggor till. 2 tuggor. 1 tugga. Snälla du. Usch, kära nån. Är du okej? Hostar du för att en bit morot sitter fast i halsen? För att du behöver lite vatten? Av det där enorma molnet av läskig svart rök. Jag tolkar det som ett ja. Hjälp! Hjälp! Snälla, hjälp! Ett fruktansvärt moln av rök. Det är på väg hitåt. Drakblyg! Var inte så skraj, pony. Det är bara jag. Framtida rekordhållare i bollstudsande. 346, 47... Det här måste firas! Och nej, Pinkie Pie. Det är ingen tid för firande. Det är tid för panik för... Jag kommer behöva ballonger! En för varje pony i Ponyville! Det är rök. Och där det finns rök finns det eld. Och se! Det blir 1, 2, 3, 4, 5, 6... Nej, vänta! 7! Pinkie Pie, nu måste jag ju börja om! Vi måste börja om allihop. På ett nytt ställe. För här kommer det att bli... Rainbow Dash! Vänta på mig! Snälla, det här är ett nödläge. Varenda pony måste... Hör upp! Rök sprider sig över hela Equestria. Va? Rök! Det är det jag försökt att... Men oroa dig inte. Jag har precis fått brev från prinsessan Celestia. Hon skriver att den inte kommer från en eld. Tack för det. Den kommer från en drake. En... drake? Vad i hela fridens namn och allt med kanel gör en fullvuxen drake här i Equestria? Sover. Va? Enligt prinsessa Celestia tar han en tupplur. Det är snarkandet som skapar all rök. Han borde gå till en doktor. Det låter inte hälsosamt alls. Han snarkar i alla fall inte eld. Vad förväntas vi göra åt det? Det kan jag tala om för er. Sparka till honom. Här får du. Och här. Vi måste uppmuntra honom att ta en tupplur någon annanstans. Prinsessa Celestia har gett oss detta uppdrag. Vi får inte misslyckas. Gör vi det kommer Equestria att vara täckt med rök i 100 år. Tala om att ta sin skönhetssömn. Okej, alla ponier. Packa det ni behöver ha med er fort. Vi har en lång resa framför oss. Vi träffas här igen om mindre än en timme. Okej, tjejer. Ni hörde henne. Equestrias öde ligger i våra hovar. Har vi vad som krävs? Vad som krävs? Vi har. Kom igen, tjejer. Vi har. Egentligen... Okej, tjejer. Hör upp. Jag har märkt ut den snabbaste vägen. Men vi måste hålla bra fart om vi ska vara uppe i bergen vid solnedgången. Bergen? Draken är i grottan längst upp på toppen. Ser rätt kallt ut här uppe. Det är det också. Ju högre upp, desto kallare blir det. Tur att jag tog med halsduken. Vad fin! Visst, den håller i varm och skön. Ursäkta mig, Twilight. Du är ju upptagen, men... Vi kan ta den här vägen. Men om du har tid en sekund... Aha,
Det där vill vi undvika. Så, jag tänkte att, jag kanske skulle stanna här i Ponyville. Bra. Jag stannar här och... Vänta! Du måste följa med. Ditt sätt att ta vilda djur kommer säkert behövas. Jag tror inte att... Och bekymra dig inte för dina små vänner på ängen. Spike tar hand om dem när du är borta. Du kan lita på mig! Vänta! Vänta! Jag tror inte han är redo för uppgiften. Kanske... Men... Är du säker på att du vill ha med Fluttershy? Den ponnyn är rädd för sin egen skugga. Hon gör oss bara långsammare. Hon är bara lite nervös. Bara vi kommer iväg blir det säkert bra. Okej, tjejer. Nu drar vi! Vad det? Det är så det låter när en drake snarkar. Det är så högt. Ja, det är ju ett berg. Jag tänker flyga upp dit och kolla läget. Vänta nu lite. Jag tycker vi ska gå upp tillsammans. Ju fler desto tryggare och så. Okej då. Jag har hört att det enda som gnistrar mer än en drakes fjäll är juvelerna de bygger sina bon med. Om jag spelar mina kort rätt kanske jag kan få honom att ge mig några. Välkommen till min grotta, Rarity! Vill du ha en diamant? Tjejer, det här är inget att skratta åt. Fluttershy, du är experten på vilda varelser. Hur tror du draken kommer att vara? Fluttershy? Hallå! Vad väntar du på? En inbjudan? Jag tror jag har den i min väska! Det är så brant. Ja, det är ju en klippa. Du kan väl, jag vet inte, flyga upp hit. Kom igen, Fluttershy, du klarar det. Flaxa med vingarna. Okej. Vi har inte tid med det här. Vad gör du för något? Jag behöver det här om jag ska ta henne en annan väg runt berget. Runt berget? Det kommer ta en evighet! Oroa dig inte, Twilight. Vi är där på nolltid. Yippie! Jag vinner igen! Det blir 35 spel på raken. Bäst av 71. Vi klarar det. Jag sa ju att det skulle ta en evighet. Din tur, Fluttershy. Men det är så långt. Kom nu, Fluttershy. Vi borde hunnit mycket längre vid det här laget. Du kan ju bara hoppa över stupet. Ja. Jag vet inte. Det finns inget att vara rädd för. Det är bara ett hopp, ett skott och ett språng. Ser du? Det är inte särskilt långt. Bara rör dig som en sång. Du kan göra det så lätt med ett hopp, skott och språng. Vi har inte tid med det här. Ett hopp, skott och språng. Bara rör dig som en sång. Ett hopp, skott och språng. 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 Okej. Här kommer jag. Ett hopp. Så ja. Du har fattat. Du är på gång. Skutt. Titta inte ner bara. Det verkar som jag glömde språnget. Sänk rösterna. Enligt min karta går vi in i en ravinzon. Minsta pip kan orsaka ett enormt klippskred. En lash.
Tack vare dig är jag det. Jippi! Vi gör det en gång till! Ah, det är därför man alltid måste packa ner extra accessoarer. Åh, snälla, säg att jag tog med diademet som hör till. Tror nog vi har större problem än att se till att våra hårknutar matchar hästskorna. Oh, ledsen. Åh, inga problem, Sockertopp. Nej, vi får väl bara... klättra över. Jag ber om ursäkt. Inte ditt fel. Tycker du fortfarande att det var en bra idé att ta med Fluttershy? Det får vi snart veta. Vi är framme. Rainbow Dash, använd dina vingar och rensa röken. Mm-hmm. Rarity och Pinkie Pie, ni fixar en skenmanöver för att distrahera draken om det går lite snett. Applejack, var redo med äpplena om man går till attack. Men det borde inte gå så långt, för Fluttershy ska göra vad som krävs för att väcka honom. Och vi båda tillsammans borde få honom att förstå varför han måste flytta sig. Alla ponny är redo? Mm-hmm. Då så, vi går in. Så, hur väcker man bäst en drake utan att göra honom upprörd? Fluttershy? Åh, det här är inte sant! Kom igen! Oh, vi måste göra det här! Oh. Nu! Varje sekund till som draken sover gör att ännu mer av äggskästiga texten rök! Jag går inte in i grottan. Åh, toppen! Nu är du rädd för grottor också. Jag är inte rädd för grottor. Jag är rädd för... Vad sa du, Sockertopp? Jag är rädd för draken. Va? Jag är rädd för drakar. Men Fluttershy, du har en underbar talang för att ta hand om alla typer av djur. Ja, för de är inte drakar. Och kom igen! Vi har sett dig struta fram till en fasansfull mantikora. Ja, för att det inte var en drake. Spike är en drake. Honom är du inte rädd för. Nej, för att han är inte väldigt gigantisk, förskräcklig, enorm, tandgnisslande och med vassa fjäll och horn och röksnarkande och kan äta en ponny i ett nafs totalt fullvuxen drake. Men om du nu är så rädd för drakar, varför sa du då inget innan vi klättrade upp hit? Jag vågade inte. Oh! Vi är alla rädda för draken. Inte jag. Nästan alla är rädda för draken. Men vi har ett jobb att utföra. Så gå nu in med Twilight och visa henne vad du kan. Jag kan. Bara inte. Åh, Fluttershy. Jag går in. Han inser förmodligen inte vad han håller på med. Eller hur? Ja. Visst. Lättare än lätt. Herr drake? Ursäkta mig. Herr drake? Oh, bra, du är vaken. Tillåt mig att presentera mig själv. Mitt namn är Twilight. Mina vänner och jag är invånare här i Equestria. Ponyville, mer exakt. Vi har kommit hit för att be dig ta din tupplur någon annanstans. För det är så att du verkar snarka fruktansvärt mycket. Och varje gång du gör det skickar du ut ett förskräckligt rökmoln. Equestria kan inte överleva 100 år i ett mörkt dis. Du förstår det, va? Eller hur?
ställe att sova på. Så mycket var övertalningen värd. Och nu då? Situationen kräver uppenbarligen lite ponyskärm. Tillåt mig, damer. Jag är så ledsen att störa. Men jag kan omöjligt vända tillbaka hemåt utan att nämna vilka stiliga fjäll du har. Det är en skam att de måste vara undangömda i en dum grotta i 100 år. Personligen tycker jag att du borde skippa snackandet och visa upp dig där ute. Jag skulle såklart vara mer än glad att få hålla ett öga på dina juveler när du är borta. Jag var så nära att få diamanten. Du menar väl att bli av med draken? Ja, visst. Vad i hela friden? Vännen, du ser skrattretande ut. Exakt! Att dela ett skratt är ett bergsäkert sätt att få någon på sin sida. Hej! Han gillar uppenbarligen inte att skratta. Eller umgås. Nu räcker det! Vi har försökt med övertalning, charm. Vad är det här vad Pinkie Pie gjorde? Det är dags att sluta slösa bort tid. Jag går in! Rainbow, nej! Ut härifrån! Förlåt! Väldigt, väldigt ledsen för det. Men du är större än hon och borde veta bättre. Du borde också veta bättre än att ta en tupplur när ditt snarkande kan bli en hälsorisk för andra varelser. Men jag... Kör inte men jag med mig. Vad har du att säga till ditt försvar? Jag sa, vad har du att säga till ditt försvar? Såja, gråt inte. Du är ingen dålig drake. Du tog bara ett dåligt beslut. Packa nu dina saker. Du måste hitta ett nytt ställe att sova på. Det är allt. Du gjorde det. Jag visste att du kunde. Så, kom tillbaka! Hur står Fluttershy ut med er pälsiga små saker? Spike, vi ska skriva brev. Med nöje. Kära prinsessa Celestia, jag är glad att kunna rapportera att draken har lämnat vårt land och att det var min goda vän Fluttershy som övertygade honom att ge sig av. Det här äventyret har lärt mig att aldrig tappa tron på sina vänner. De kan vara en fantastisk källa till styrka och kan hjälpa dig övervinna även din värsta fruktan. Din alltid trogne elev, Twilight Sparkle. Twilight, du måste se det här! Hon är bara 5 från ett nytt ponyrekord! 347, 348! Borten! Varför skrattar ni? Den hemska draken är tillbaks! Pinkie Pie, du skrämde mig. Jag menar, du störde min koncentration. Det är okej, Rainbow Dash.
Alla kan inte vara lika modiga som jag.